bra. Den där är ju redo. Det gäller ju hela tiden att ha energi och vara där för barnen, för om man inte är på alerten, då ligger man steget efter. Så att det gäller att vara positiv, glad, men inte överdrivet påträngande. Vi tar och packar ner strumporna i plastpåsen, för när behöver de? Ja, det är ju, man ställer sig hela tiden för nya utmaningar. Det är ju häftigt att försöka hitta nycklarna till hur man ska få bemötandet av barnet att funka på ett bra sätt. För att vara en bra ledare så tycker jag att det är viktigt att man är lyhörd, att man ser alla i gruppen och att man försöker att prata med alla. Försöka ha kontakt med föräldrar så jag vet om det är några scouter som har svårigheter. Och också i så fall kanske prata med de patrullledare i den lilla gruppen så att alla är med på det hela. Om det är flera barn med NPF så den ena barnet är inte likt det andra. Så det gäller att försöka fånga upp alla barn och se vad som funkar för dem. Vissa måste läggas mer fokus på, medan andra kanske måste få möjlighet att vara lite själv. Men jag tänker den gången ni gnäller på varandra, är den gången bra? Jag vill att mina scouter ska lita på mig, 100%. För jag tänker att om de vågar prata med mig om allt, så de vågar prova på saker som de kanske inte skulle ha gjort om de inte hade litat på mig. Jag vill att de ska komma hit och känna sig trygga. Du sätter ner foten där på den blåa. Som ledare i alla situationer så är det viktigt att vara tydlig. Och för att visa det, speciellt med barn, så är det att ta det lugnt. Säkerställa att alla har förstått. Ja. Och så säger du, jag är redo att klättra. Okej? Okay? Sen klättrar du. Jag tänker hela tiden att inte vara på högre nivå än barnen. Hela tiden vara på samma nivå. Så stå gärna på knäna och prata med barnen. Om jag tänker på hur jag har förändrats som ledare de här åren jag har varit scoutledare när det gäller att få med alla i gruppen, så är det viktigt att ha ordentliga ramar runt hur mötena ska vara, att de ska börja lika och de ska sluta lika, att jag förbereder scouter på vad som ska hända nästa gång. Vi kommer att jobba lite grann med patrullerna och ha lite teambuildingövningar så att ni verkligen... Så kan man vara tydlig och man kan ha en bra struktur. Så tänker jag att det hjälper alla, oavsett om du har behov av det eller inte. Ett exempel är ju bara den här, att faktiskt våga svara att jag vet inte. Och också kunna svara att det här kommer att hända. Och sen har vi en hemlis. Det kan man också säga, för att det fyller ett syfte. Sen måste man då också ha koll på, är det så att jag har någon som inte klarar av att det är en hemlis? Ja, då kanske jag ska tala om det för den personen innan. Vet du vad vi ska titta? Jag har gjort fina teckningar på vad vi ska göra idag. Ibland kan det vara bra att använda bilder över vad vi ska göra istället för bara text. För då har de fått en överblick över vad som ska hända. Då är det mycket lättare att sen genomföra träffen. När man ska elda så kanske vi har en inplastad bild på de olika eldningsmetoderna. Eller när vi surrade så hade vi de olika surningsmetoderna. Att man har med sig bilder, saker så att alla känner sig hemma med olika sätt att minnas. Om jag märker att barn försvinner från aktiviteten och tappar fokus, så gäller det att försöka ta det barnet och sätta sig tillsammans och titta och försöka hitta något som är intressant och fånga tillbaka det barnens intresse till gruppens aktivitet. Nu ska vi iväg och baka bröd. Kan du hjälpa mig med det? Okej då. Ge mig iväg. Ska du ta och koka på gasköket? Bra! Hon kan bli jätteupprörd, jätteledsen och så vill hon inte vara med överhuvudtaget. Då är det jätteviktigt att stanna kvar och först fråga vad är det som har hänt. Och då är det viktigt att låta henne få vara själv. Ta det tid som det behövs för att hon ska känna sig att hon vill komma tillbaka.
tar du en i taget. En ledare behöver ju dels vara lugn och sen så väldigt viktigt att vara tålmodig också. Tålamodig. Det behövs i många situationer, speciellt med barnen såklart. Sittunderlag och frukt tar vi med.